Han får representera ungdomen som vi sätter vårt hopp till. Tack så mycket Anna. För att jag ska bli lite varm i kläderna så skulle jag bli jätteglad om ni säger hej Gustav. Hej Gustav! Tack så mycket, nu är jag riktigt taggad. Det finaste som finns här i livet är kärlek. Det näst finaste som finns är att vara politiskt engagerad. Jag har varit politiskt engagerad i Piratpartiet sedan vi bildades. Och det har varit en fröjd nästan varje dag. Det är inte alltid lätt att vara politiskt engagerad. Någon gång har man varit på möten när man är själv. Andra gånger blir man utskälld för någonting man har sagt. Ibland blir man utskälld för någonting man inte har sagt. Men att tacka nej till att vara politiskt engagerad är att tacka nej till att faktiskt leva. Vi är piraterna. Vissa har skrattat detta tidigare, vissa menar att det är ett konstigt namn, man kan inte kalla sig för piraterna. Men vi är inte bara piraterna, vi är rebellerna, vi är de runda skruvarna bland de fyrkantiga hålen. Det finns ingen väl genväg till framgång, det finns ingen gräddfil för att lyckas. Men vi har satt ner foten och valt att vara politiskt engagerad och vårt budskap hörs och det hörs varje dag högre och tydligare. Låt Hollywood och upphovsrättsmaffian få höra. Vi kommer varken skrämmas till lydnad eller hotas till tystnad. Lång liv The Pirate Bay! Tack! Hey!